Vänstern. Välkommen till den här tisdagsmatchen. Kippel söker ner mot Wiström. Wiström på andra bollen. Maja Wiström avvaktar utvisning och det är till och med straff. Ja, vacker dragning. Vera Kaupes och får ner Ekholm på. Fångar upp den bollen till Lind. Till Forsell. Och där är kvitterat. Snabb replik från gästerna Patricia Forsell. Bysek trampar in och sätter dit den. Dominika Bysek. Framspelad av Moa Köp. Vi droppar lösten på Bysek. Bysek har med sig Petersson. Är på bort. Petersson hittar över den till Ida Samuelsson. Köp fångar av den andra bollen. Bryter in Moa Köp. Och hon slår in den på bollen där, Moa Köp. Helgren först på den. Boll som Johansson vinner upp till Joelsson och det är reducerat. Sofia Joelsson. Bibron. Alm hittar fram det till Sandra Hagelman och det är reducerat. Läget nu, Forsell. Duell med Moa Johansson och vi har ett straffslag för Kalmarsund. Ja, vackert av Bysek. Och sätter 5-3. Vilken delikatess som bjuder på. Vibron igen. Vera Kauppi. Över på Vibron. Vibron trampar och sätter dit den. Det är reducerat. Det är 4-5. Spelar fel på Joelsson. Vibron. Och den letas in. Emily Vibron kvitterar. Och lyckas i chans för Kalmarsund när Vibron sätter dit kvitteringen. Johansson. Johansson får lite yta att gå på. Moa Johansson. Och det tar på Sofia Johanssons klubba och i mål. Och det är avgjort. Det är Sofia Johansson. Det innebär alltså att Turinggruppen är klara för semifinalen.